Hejsan. Tidigare i år så gjorde jag den här tavlan över några av mina mål 2021. Mina kreativa mål. Det var doodling, abstrakt, porträtt, glowbook. Tycker jag verkar vara intressant. Och sen var det då jellyplate. Och det är vad jag tänkte göra idag. Jag har en sån här jellyplate från Jane Davenport och Jelly Arts. De heter ju många olika namn. Jag gillar den här storleken för man är lite mer flexibel. Om man gör ett papper på hela den här ytan så behöver man kanske inte använda hela, man kan använda den snyggaste biten. Medan gör man på 6x6 så har man inte så mycket val. Så min rekommendation är att skaffa sig en lite större. Man behöver inte gå sådär som är 12x12 eller någonting sånt där, men någonting sånt här i den storleken. Sen har jag stencil, kanske använder den. Sen har jag två sorters papper, kopieringspapper. Och sen är det ett skisspapper, eller från en skissbok. Som ser ut så här. Och det är lite mer struktur på det. Det är inte så glatt som ett kopieringspapper. Och så är det då inte vitt heller. Och det kan ju vara trevligt emellanåt. Och sen har jag då min roller. En till. Och sen tar jag fram lite utav Dina Wakelys akrylfärg. Den blir lite flytande. Nu har jag mina papper som jag ska göra trycket på den sidan. Här har jag ett papper som jag kan rulla av färg.